Hejsan. Vad ska du dricka idag? Sprit. Låt se. Eller sviten. Eller spriten. Direkt från Falköpings mejeri. Man dricker så här. Det är fulsprit. Nej, det är Skåne. Kvalitet. Drick nu. Ska vi klunka? Ja. Klunka. För helvete vad äckligt. Fan, det är gott. Fan vad sjukt. Skånsk och vit på hög nivå. Tackar vi för.